Han har kallats Brasiliens Donald Trump och det mesta tyder på att högerextreme Jair Bolsonaro kommer att vinna finalomgången av det brasilianska presidentvalet på söndagen. Motståndaren som är Arbetarpartiets Fernando Haddad ligger långt efter i mätningarna. Jair Bolsonaro som förespråkar diktatur fick 47% av rösterna i den första valomgången. Den högerextreme ledaren har varit stor favoriten genom valprocessen, trots kontroversiella uttalanden om kvinnor och minoriteter. Enligt experter har Bolsonaro seglat fram på folkets ökade ilska mot Arbetarpartiet. De beskylls för den långvariga lågkonjunkturen, ökningen av våldsbrott och utbredd korruption i landet. Bolsonaro har lovat krafttag mot kriminalitet och just korruption. Bland annat förespråkar han ledigare vapenlagar och hårdare straff. Han har lyft tortyr som ett rimligt straff och vill återinföra dödsstraffet. Bolsonaro har även sagt att Brasilien liksom USA bör lämna Parisavtalet och han har lovat att göra sig av med miljöministeriet. Han har lovat lägre bötesbelopp för de som bryter mot miljölagar och har också förespråkat ett slut på att avsätta regnskogsområden till ursprungsbefolkningen. Det har gjort miljökämpar och forskare oroliga för en eventuell seger. Motståndarna i Arbetarpartiet hoppades länge att Brasiliens ex-president Lula da Silva skulle vara deras kandidat i valet. Detta trots att han sitter i fängelse dömd för korruption. Men det sa högsta domstolen nej till. Deras kandidat blev istället Fernando Haddad som fick drygt 28% av rösterna i den första valomgången. Hur det går i den andra och avgörande omgången återstår nu att se.